Sverigedemokraterna är ett socialkonservativt parti som har tre kärnfrågor. De är brottslighet, invandringspolitik och äldrevård. Sverigedemokraterna bildades 1988 och de har sedan dess ändrat och anpassat sin politik till dagsläget och de sitter nu i riksdagen. Sverigedemokraterna vill minska invandringen med 90% och vill kraftigt begränsa anhörighetsinvandringen. Sverigedemokraterna vill skärpa straffen för brottslighet. Sverigedemokraterna menar att om de får över pengar, ifall de liksom minskar invandringen, kan de i sin tur lägga saker på till exempel äldrevård och förebyggande av brottslighet, andra saker. Sverigedemokraterna vill sänka pensionsskatten och lägga mera pengar på att höja standarden för äldre. För Sverigedemokraterna är tradition viktigt och de anser att invandringen hotar svenska traditioner och gemenskapen i landet. Sverigedemokraterna står utanför blockpolitiken. Jimmie Åkesson är partiledare för Sverigedemokraterna. Vänsterpartiet är ett socialistiskt och feministiskt parti på ekologisk grund. Vänsterpartiet är från början ett kommunistiskt parti som hette för länge sedan VPK. Men nu efter omvärlden har det ändrat sig, så nu har Vänsterpartiet gjort likadant och betecknar sig numera som socialister. Huvudfrågor för Vänsterpartiet är inga fler vinster i välfärden, rättvisa, jämlikhet och arbete. Kampen mot rasismen har nu blivit ännu mer aktuellt i Vänsterpartiet och är en väldigt viktig fråga för dem. Vänsterpartiet stöttar Socialdemokraterna i många frågor. Jonas Sjöstedt är partiledare för Vänsterpartiet. Centerpartiet. Centerpartiet är det mest liberala partiet vi har i riksdagen. Men de är från början egentligen konservativa och hette Bondepartiet. Centerpartiets viktigaste fråga är landsbygd, jobb, miljö och närodlad politik. De säger att de fortfarande är ett parti för landsbygden. Centerpartiet vill att man ska få mer att säga till om som privatperson. Man kan säga att de vill höja privatpersoners röst i samhället. Centerpartiet vill satsa på företagare eftersom att de tror att det är det som skapar jobb i samhället. Centerpartiet sitter i alliansblocket tillsammans med Moderaterna, Folkpartiet och Kristdemokraterna. Centerpartiets partiledare heter Annie Lööf.